Hallå där! Ja men hej, kommer ni? Att mäklarna på Svensk Fastighetsförmedling kan det här med bostäder är ingen hemlighet. I den här programserien kommer vi besöka några av dem. Och idag har turen kommit till Katrin. Vad håller du på med? Det är dags för lite kalas igen. Det ska bli spännande. Ja, du ser ju riktigt duktig ut, men vad gör du med servetterna? Jag slår bara en liten enkel knut på dem. Jag såg det, jag blev så inspirerad att man kunde göra så här. Allting behöver liksom inte vara rakt och riktigt, utan jag bara slår en liten knut och så får jag till dem lite så. Slår du alltid knut på dig själv för att hitta nya sätt att vika på? Ja, det gör jag kanske. Lite vad som faller in. Vad ska det bjudas på ikväll? Det blir någon gryta av något slag. Ja, det luktar redan väldigt gott. Ja, det brukar vara väldigt populärt det här. Men fråga mig inte så mycket mer om ingredienserna. Va? Varför inte? Jag tycker egentligen inte att maten är det allra viktigaste, utan det viktigaste är att man har någonting gott i kaffet, tycker jag. Måste man variera sin dukning? Ja, för att inte duka under, tänker jag. Ja, det är klart. Det blir ju lite efter säsong, det måste man väl säga ändå. Nu när det blir vår så är man ju mer glad för de här pastelliga färgerna. Och sen på hösten så blir man ju lite sådär murrigare med mossgrönt och vinrött och lite så. Så det faller sig ganska naturligt efter vad som finns i butikerna och handla också, tycker jag. Det är gästen som gör festen. Ja, så sant som det är sagt. Oj, nu verkar det som att gästerna kommer. Nu får jag tacka för att ni kom. Hej då! Hej då!